start från 2 Lady Keeley, 1 Cuban Queen rids till för att försvara ledningen i väg som 3-8 Soldier Blue. Som 4 efter en lite trevande start, 4 May Country som nu har fått upp farten. 5 i vitt nummer 7 Franciscus för sin värdet av 6 North Magic avslutar, det gör Triangle River. 800 meter kvar till målen, de har gått in i kurvan. Och det är fullt pådrag där framme från ett Cuban Queen som leder med 2-3 längder mot 3 Lady mot 2 Lady Kirif. Sen följer 8 Soldier Blue, 4 May Country, men de har en bra bit upp nu till nummer 1 Cuban Queen med Alina Ögren med 400 meter kvar till målet. Cuban Queen går ut i andra spår, det gör nu 2 Lady Kirif i rail, går i nosluddet 8 Soldier Blue. Den försöker nummer 7 Franciscus. 4 May Country har tappat sina möjligheter. 6 North Magic går bra. Men den som går just nu bäst är 7 Franciscus. Som går fram och kopplar greppet på 2 Lady Keeley. Fotas av 6 North Magic. Men det går inte. Stephanie Demler vinner 7 Franciscus.